Det är väldigt skönt att kunna träna ordentligt hela vägen, ja, nu i år i alla fall. Så det känns bra, lite mör i kroppen, men det är så det ska vara. Vi såg här på den senaste spelövningen, du är en spelare som hörs väldigt mycket hela tiden. Ja, det var lite min spelstil och styr och snackar hela tiden med folk, och jag tror det underlättar för alla. Du var också med i vinnande laget, hur viktigt är det att vara det? Det är väldigt viktigt, för nu när det är träningsperiod så finns det inte så mycket att tävla mot än på träningar, så att säga. Så det är väldigt viktigt faktiskt. Och hoppas då du, Nordin, får med dig av att ta en försäsong in i säsongen när den väl börjar? Framförallt att bygga upp kroppen och bygga upp konditionen så att man är redo, och förebyggande träning får man bra under försäsongen, så det hjälper ju mot skador och sådär. Så jag hoppas kunna vara bra förberedd inför sig. Filip Haglund, den fjärde dagen på träningsläget. Hur känns det i kroppen just nu? Lite mör. Sega i benen. Vi körde hårt fys igår med tunga vikter i knäböj och frivändning och markvändning och så. Så nu är det tunga ben. Körde på bra nu i morse också, så att, det känns. Om du jämför IFK Göteborg vid den här tidpunkten i år mot förra säsongen, hur tycker du då att ni står er? Det känns som att vi är lite lugnare, lite mer harmoniska. Det var mycket nya spelare förra året. Det kan vara bra det också, men det känns som att vi är lite mer ihopspelade, lite mer ett lag kanske. Sen förra året var det väldigt mycket spänning och nya ansikten, och det var ju roligt det också, men det känns harmoniskt. Vad hoppas du att förbättra med ditt fotbollsspel inför säsongen? Jag vill hitta en bra position för mig. Hitta en roll där jag får fram mina kvaliteter. Jag vill spela lite äckligt, tror jag. Grisigt, vinna mycket boll och förstöra för motståndarna.